Hej! Nu sitter jag i bilen med mamma och Björn på väg till Huddinge. En stor jävla finne mitt på näsan som ni kanske ser. Jävligt snyggt. Ganska nyvaken. Jag la mig och sov hos Peter för jag var så jävla trött. Jag var vaken för 6. Men så la mig och sov och så ringde mamma att de var på väg. Och då blev det ju snabbt upp så jag blev jävla yr. Ja, det ser ju lite mörkt. Jag sitter i bilen. Och snabbt upp, packar väskan fort som fan. Sen iväg. Och nu sitter jag här på väg till Huddinge. Jävla jobbigt det är alltså. Jag tänkte innan att det skulle bli jobbigt. Men så här jävla jobbigt istället. Lämna hjärtat sådär. Jag hoppas det hörs vad jag säger. Men det här var dagens